är friskt humör. Det är det som susen gör. Sara, Sara, Sara. Fint du sjunger. Vi har cyklat över bron för att se på vår kanon. Sara, Sara, Sara. Det var ju första gången. Nej. Oj, vad gör han? Åh, fint. Känner ni som en bra lik här och hejar på? Oj, vad bra. Oj, oj. Kör på!